God morgon. Välkomna hit. Jag börjar i det praktiska där borta. Ni ser att det finns ett berg av mackor kvar. Det finns kaffe och här finns sittplatser. Gör det bekvämt för er. Njut lite. Det är ju Almedalen. Välkomna hit. Jag heter Heidi Avellan. Jag är politisk chefredaktör på Sydsvenskan och Helsingborgs Dagblad. Och igår kväll var jag på Furillen. Är det någon här som har varit på Furillen? Vet ni vad jag talar om? Fantastisk plats för oss som gillar industriromantik, gammalt kalkbrottfabrik som nu är superfin övernattning, restaurang, vackraste miljö man kan tänka sig om man gillar rostiga järngrejer som man försöker gissa vad de har varit. Poängen är att där var det Stockholms politiker samlade, olika kommunala och regionala politiker. Och så var det jag och det var dålig stämning i bussen hem. Nej, så var det inte. De var väldigt generösa, men det var verkligen upplägget. En ganska stor oförståelse för det vi ska prata om nu. Poängen med samarbetet i södra Sverige och över sundet, Greater Copenhagen. Vi brukar ju kalla Köpenhamn lite raljerande för vår huvudstad i Skåne. Det är ett skämt förstås, men inte ett skämt som saknar lite sanning. Det är kanske en av utgångspunkterna här, denna halvsanning. Och ni känner säkert till samarbetet heter Greater Copenhagen, formellt, och Skåne Committee. 79 kommuner, 3 regioner som är överens om detta. Men det är det formella, det är innehållet som är det intressanta. Det här är helt unikt näringspolitiskt. Det är långsiktigt, det är strukturerat, men hur ser resten av Sverige på det? Förstår man nyttan, förstår man logiken med det? Eller blir det en inomlandskamp kring frågorna? Det är det vi ska tala om. Och på Folkemöret, för ett par veckor sedan på Bornholm, så tog man det ur ett danskt perspektiv, det här samarbetet. Nu gör vi det naturligtvis ur ett svenskt perspektiv, men hela tiden med stor respekt för att nyttan är ju gemensam. Det kommer att bli en diskussion lite senare, men först så kommer Peter Danielsson som står där. Han är kommunstyrelsens ordförande i Helsingborg och också andra vice ordförande i Moderaterna. Och Per Rosvall, välkommen också du, regionrådsmedlem från Region Huvudstaden som sitter med i styrelsen för Greater Copenhagen. The floor is yours att förklara vad detta samarbete går ut på. Välkomna. Tack så mycket. Ska vi säga, vad blev Per av? Välkommen upp också Per, tycker jag. Ja, vi tänkte vi skulle inleda bara lite kort för er som kanske inte känner till samarbetet så mycket och bara säga några inledande ord om det och varför vi tycker det är viktigt. Och jag tänkte också som en liten sån teaser till panelen här säga några ord om varför det är viktigt även för Sverige. Och sen så kommer ju panelen ta över och Per kommer att prata lite om framtiden också, Greater Copenhagen. Men vi kan väl bara börja för er som känner till bakgrunden, så hade vi ju ett samarbete under väldigt många år som heter Öresundskommittén och som med viss rätta kan man väl säga stagnerade en del under åren. Det hände inte så himla mycket efter ett tag. Vi kunde inte få det riktigt att lyfta. Vi kände väl många att det behövs en ny start i det samarbetet. Och det som kanske var mest glädjande av allt var att det var Danmark som för en gångs skull kände att nu måste vi ordentligt göra någonting tillsammans i Öresundsregionen. Så det togs ett initiativ om att fokusera på tillväxt, växt i fokus för att skapa fler arbetstillfällen, se till att vår region växer och utvecklas och också skapar välstånd i anslutning till det såklart. Den här nysatsningen fick då namnet Greater Copenhagen Skåne Committee som organisation, men varumärket är Greater Copenhagen, det vill säga Storköpenhamn i ett internationellt perspektiv. Det här blev ju lite omdebatterat, inte minst då i förhållande till hur ska vi kunna använda ett sådant varumärke när vi kommer i sammanhang där vi pratar med de som beslutar i Stockholm till exempel. Vill man verkligen satsa i något som då kallas Köpenhamn som inte är Sverige? Och där är ju vi helt övertygade om nere i den södra delen av Sverige att det här är jätteviktigt. Det är superviktigt för vår region att vi sluter oss samman och tillsammans blir starkare. Både när det gäller att marknadsföra oss i världen, då tänker vi i den riktigt stora världen, bort mot Asien och mot USA. Då känner man till Köpenhamn mer än vad man känner till städer som Helsingborg eller Lund eller Malmö. Köpenhamn är mer känt och mer erkänt.
Vi är också helt övertygade om att i en mer global konkurrens så behöver vi vara många. Size matters, det vill säga hur många vi är har betydelse. De städer som växer fram i Kina idag, de är alla mycket, mycket, mycket stora. Och den storleken måste vi kunna konkurrera med. Och då räcker det förmodligen inte ens bara med de 4 miljoner invånare som vi har i Greater Copenhagen-området. Utan vi behöver förmodligen ännu större samarbeten. Vi var några stycken nu från styrelsen i Greater Copenhagen som besökte Hamburg för inte så länge sedan. Och de är ungefär 5 miljoner invånare lite drygt i deras storregion, metropolregion där. Och de var ju väldigt tydliga med att det räcker inte. Vi vill samarbeta med er. Då blev vi nästan 10 miljoner här. Och då blev vi en spelare i det globala perspektivet. Och jag tror förmodligen att man skulle kunna dra ut ytterligare och säga att vi behöver samarbeta också med Mälardalen, med Göteborg och med Oslo för att kunna i ett globalt perspektiv konkurrera på riktigt. Utifrån en svensk kontext då, så kan man väl säga att Skåne har ju utvecklats de senaste 15-20 åren betydligt sämre än Stockholm. Vi har, om man tittar på siffror, så från 2001 till 2014 så växte bruttoregionalprodukten i Stockholm med 21%, medan den växte i Skåne med 21% och i Stockholm med 44%, alltså nästan dubbelt så mycket i Stockholm. Och tittar man då i Öresundsregionen i stort så var faktiskt läget ännu sämre. Så att vi har ju ett behov av att fokusera på växt, och jag skulle vilja säga det att Sverige som land har ett behov av att ha fler tillväxtregioner än bara Mälardalen. Och då tänker jag Skåne, Öresundsregionen, Greater Copenhagen-området, men också Västsverige. Sverige behöver fler tillväxtmotorer för att klara utvecklingen. Och för några år sedan så tror jag det var Region Skåne som tog fram siffrorna att hade Skåne bara haft den sysselsättningsgrad som vi genomsnittligt har i landet, bara den genomsnittliga sysselsättningsgraden, så hade vi haft 40 miljarder högre BNP i Sverige. Så det spelar roll om det går bra för Skåne eller inte. Och där i det perspektivet så tror jag Köpenhamn har en jätteviktig roll att spela. För det har betydelse hur den stora staden och metropolen fungerar. Och om vi tillsammans lyckas stärka det, så tror jag också att det kan dra Skåne upp från bottenligan när det gäller sysselsättningsgrad. Och i det perspektivet så är det oerhört viktigt. Och sen en sista passning in då till panelen sen. Vi har ju haft ett antal sammanhang där Sverige och Danmark har plötsligt konkurrerat om olika anläggningar. Och det tror jag är direkt förödande. Jag tänker då på EMA till exempel, som är ett sånt exempel som jag tror ni kommer att prata om sen. Som kommer att flyttas. Och då är frågan, ska det flyttas till Öresundsregionen Danmark eller ska det flyttas till Stockholm? Och där tror jag man hade tjänat på från Sverige och Danmark att faktiskt göra upp och säga att okej, vi satsar på den ena eller den andra lokaliseringen och sen jobbar för det tillsammans. Och det var likadant med EUs patentdomstol, en del av den för ett tag sedan, som hade chans att komma till Malmö möjligen. Men där då Sveriges loksmotor fick den till Stockholm istället. Sådana typiska exempel där jag tror att om man hade samarbetat så kunde man plockat hem kanske båda de här myndigheterna. ESS är väl ett exempel där man faktiskt gjorde det, som är det goda exemplet i det här. Det var några så här inledande anmärkningar från min sida. Jag tänkte lämna över ordet till dig, Per, då, för lite det danska perspektivet på det här. Ja, det är ju riktigt som Peter berättar att det var Danmark som tog initiativ till Greater Copenhagen. Vi gjorde det hen over Øresundskomiteen, hvor vi sådan set synes, at vi skulle have noget, som var mere slagkraftigt, som kunne brede sig længere ud. Vi var klar over, at hvis vi skulle gøre os gældende ude i den store verden, var vi nødt til at slå os sammen og holde sammen. Og det er også det, jeg mener, at det fortsat skal være. Og jeg tror, det skal ende med, at vi har hele Sverige og hele Danmark, og også, som du nævner, Peter, Oslo og Norge, ikke skal med. Og måske ikke mindst Hamburg, fordi den sidste gang, jeg var en tur i Hamburg, der var det ligesom om, at dem i Hamburg havde vendt sig om mod nord, frem for mod syd, og egentlig var meget interesseret i et meget tættere samarbejde med os i Skandinavien. Så derfor så tror jeg på, at det vil komme i fremtiden. Ikke mindst, når først man får lavet Femern Bælt-forbindelsen, som jo kan være medvirkende til, at både vi kan komme ud i Europa fra Skandinavien, men det skal også være sådan, at dem ude omkring i verden, som du jo selv nævner, Kina, som er store lande, kan få øje på os. Og derfor gælder det om, at vi er større, end vi er nu, og så store, så de andre kan få øje på os. Jeg plejer gerne at fortælle en historie. Jeg gjorde det i går, og jeg vil meget gerne gøre det igen for dem, der ikke er her.
da Andreas Mogensen, den danske astronaut, sad op i sit rumskib og kiggede ud af vinduet, fønstret. Der kunne han få øje på, hvor Danmark var. Men det kunne han jo kun, fordi han vidste, hvor Danmark var, fordi Danmark er jo bare en lille plet på kloden deroppe fra. Og det er jo derfor, vi skal gøre stor indsats for at fortælle resten af verden, hvor vi er, så de let kan få øje på os. Og det er det, det drejer sig om i Greater Copenhagen. Får jeg ändå fråga er båda. Her taler vi om varumärket, om at gøre verden opmærksom på, var området er, var det ligger og sånt. Men det finns fortfarande, vi ska inte tala problem, men det finns problem. Vi är överens om det. Ett av de färska är att gränskontrollerna inte har försvunnit mitt i denna region. Hur ser ni på er uppgift att köta det inrikespolitiska, att köta fotarbetet i regeringen? Är det här bara det, gå ut i världen och berätta hur great Copenhagen vi är där, eller har ni en uppgift att fortsätta utveckla regionen? Hur ser du på det? Jamen, selvfølgelig skal vi udvikle regionen, og vi skal også arbejde for at få de der hindringer, som der jo er blevet lavet i dag, som vi jo ikke har kendt i rigtig mange år, helt tilbage til først i 50'erne vel, hvor der ikke var paskontrol imellem Danmark og resten af Skandinavien, og altså indbyrdes, og det er jo klart, det skal vi have tilbage igen, så vi kan færdes frit over grænserne. Det hjælper jo også for de pendlere, som både danskere, som arbejder i Sverige, og svenskere, der arbejder i København, har nemmere lejlighed til at komme frem og tilbage uhindret. Og det er jo klart, det skal vi. Og de har jo fortfarande et andet problem også, eller flere andre problem. Men etableringer på hver sin side af sundet er ikke selvklare. Det finns olika skatteregler. Det finns olika skatteregler for experter, til eksempel. Du talade om ESS. De mennesker, som kommer, har fortfarande mer fördelaktigt at handla på den danska sidan. Vi har ju inte jämnat ut dem här. Är det ert uppdrag? Ja, definitivt. Alltså, det här samarbetet syftar ju till ökad tillväxt. Det är liksom huvudfokuset. Och de två kanske viktigaste ingredienserna i det är dels att se till att infrastruktur funkar. Och där har vi ju ett antal stora projekt. Vi har bland annat blivit överens om, vilket är unikt skulle jag vilja säga, om en trafikcharter där Danmark och Sverige på lokal och regional nivå är helt överens om prioriteringarna kring framtida infrastrukturprojekt, bland annat en HV-förbindelse och så. Jätteviktigt. Sen det andra är ju gränshinderna. Hur kan vi se till att vår arbetsmarknad funkar så smidigt som möjligt? Och där jobbar vi ju i det här samarbetet väldigt aktivt med att beta av och försöka bli av med gränshinder. Sen är en del av dem väldigt komplicerade, hör ihop med skattesystem och transfereringssystem. Men de enklare har vi ju faktiskt efterhand börjat beta av. Sen tillhör jag ju dem som tycker att vi har kanske fokuserat lite för mycket på hinderna och lite för lite på möjligheterna. Jag tror det finns massor vi kan göra utan att behöva skylla på staterna, och mycket av det ligger i våra egna händer nere i regionen. Och där finns ett antal embryo till sådana bra och intressanta samarbeten. Jag tänker på Malmö och Köpenhamn som samarbetar nära med sin översiktsplanering och är väldigt täta på varandra. Helsingborg och Helsingör gör likadant. Jag ser ju framför mig att vi kan göra mycket mer av regionalt arbete kring hur vi närmar oss och gör det enklare för människor att bo, leva och arbeta i vår region. Och inte bara fokusera så mycket på hindren. Så för att de i salen som inte känner till det här från tidigare ska förstå, det handlar om den gemensamma arbetsmarknaden, det enkla sättet att röra sig över sundet, att bo de facto, liksom leva på båda sidor. Och det handlar om att få synlighet ute i världen för vårt gemensamma varumärke. För att på det sättet attrahera allt möjligt och få tillväxt. Enkelt uttryckt. Ja, precis. Och att size matters. Tillsammans har vi ett mycket större utbud, både av liksom boenden, möjligheter att utvecklas. Där är en extremt stor arbetsmarknad som vi har gemensam. Man kan attrahera talanger. Men vi har också en helt fantastisk livskvalitet i den här regionen om man jämför med många andra metropolregioner. Stort tack Per Rosvall och Peter Danielsson. Peter har lovat hjälpa till att sammanfatta panelen. Tack. Panelen som består av, och jag kom upp på en gång, jag presenterar er i språnget. Vi har först upp på scenen var Monica Johansson, socialdemokrat, Mälarrådet, finansborgarråd i Sörmland. Annika Rembe är generaldirektör på Svenska institutet. Per Tryding, vice vd på Sydsvenska handelskammaren. Och Ove Ullerup, Danmarks ambassadör i Sverige. Och nu tycker jag vi står jättelångt från varandra. Kan vi... Lite så, toppen, tack. Urbanisering, det är megatrenden. Globalt så är människor har flyttat till städerna, mer än hälften av mänskligheten bor redan i en stad. Och då är det lätt att tänka sig att
Det betyder att storstäder växer och resten blir tomt. Men egentligen så betyder det också att regionalt så växer. Mellanstora städer blir jätteviktiga och regioner blir jätteviktiga. Det är där vi tar lite avstampet. Ni vet metropolregioner som New York, Boston eller metropolregionen Capital of Scandinavia som inte bara är Stockholm utan ska sträcka sig ända bort till Arboga som ju ligger en bit ifrån. En provocerande stor region som kallas i Stockholm skulle man kunna säga om man hade ett väldigt skånskt perspektiv på det, men det behöver vi ju inte alls ha. Den här skärpta konkurrensen, det var det som Peter och Per nyss talade om. I den ska Öresundsregionen synas. Hur gör man det, Annika? Du är hanterar varumärket Sverige i världen. Hur gör man för att bli en spelare? Jag tror att man måste backa bandet lite och komma ihåg att idag är där unga människor, och det är faktiskt oftast unga människor vi talar om idag, som vi vill attrahera till en region. Som vi vill få uppmärksamma, talade om att vi ska ut i världen och se till att man känner till var den här regionen finns. Ja, vilka är det då man vill nå? Det är företrädesvis, det är väldigt ofta de unga. Unga personer bryr sig idag mycket lite om länder. De bryr sig mer om platser. De bryr sig om grupper. De bryr sig om förutsättningar, kultur, där det händer någonting. Och det behöver inte heta Danmark eller Sverige. Eller för den delen Norge eller Finland. Ibland är det så att man kanske... Jag tror att vad vi ser idag är att platser och transnationella regioner blir mer intressanta. Och då är ju Norden, Skandinavien... antagligen ett starkare begrepp än vare sig Stockholm, Greater Copenhagen eller Danmark eller Sverige. Så att, sammanfattningsvis så tror jag att vi måste veta att det som är bra för den här regionen är bra för Stockholmsregionen och vice versa. Men Annika, det är du som är varumärkesexperten av oss två, inte jag. Men vad jag har fått lära mig på grundkursen, det är att varumärken är ganska känsliga, svåra att bygga upp, lätta att förstöra och framförallt de får inte vara för komplicerade. Och nu har vi då Greater Copenhagen och så har vi Capital of Scandinavia och så har vi Scandinavia och så har vi The Nordic Countries och Sweden. För oss är det här helt självklart. Vi förstår det same med lite olika fokus. Men i världen, vad ska vi vara i världen? Det här som astronauten såg ut genom fönstret liksom på det klotet, så är vi ju en flugskit trots allt allihop. Och jag tror faktiskt att vi måste samarbeta mycket, mycket mer i det här. Och tala om vad är det vi tillsammans i den här delen av världen, i den här delen av Europa, vill där ute. Vad är det vi behöver för att kunna attrahera unga talanger, för att kunna attrahera investeringar, för att kunna göra affärer. Och då är det viktigt att vi inte konkurrerar för mycket med varandra, för vi är för små. Konkurrensen finns från Amsterdam, den finns från Berlin, den finns från Hamburg, från många andra ställen. Om man tar Holland, attraherar idag 112 000 utländska studenter, tror jag. Sverige, jag kan inte den danska siffran, men Sverige 35 000 utländska studenter. Det är alltså inte med Danmark vi har konkurrensen, utan det är en global konkurrens där ute. Och då behöver vi jobba mycket mer tillsammans här. Per, what's in a name? Which we call a rose by any other name would still smell as sweet. Lite Shakespeare ungefär. Här på morgonen. Jag är inte så bra på Shakespeare ens på morgonen. Men det Annika beskriver, hon beskriver behovet och hon beskriver vad man måste vara för att attrahera. Men fortfarande, kan vi heta en massa olika saker och kan vi i Skåne heta Greater Copenhagen? Det är väl så att det som är beständigt över tid är ju stadsnamnen, snarare än någonting annat. Så Copenhagen tror jag fungerar internationellt. Det har nog hyfsad brand recognition som det heter. Men jag tror ändå inte att det är det avgörande, utan det avgörande är vad du gör på platsen och hur man agerar. Exempelvis att man kanske samarbetar kring att nå, att göra det attraktivt att komma och arbeta och studera i regionen. Och göra det lätt att
komma till regionen. Hitta, det finns alldeles för lite system för det. Vi har till exempel massor med internationella skolor i både Köpenhamn och Malmö och Lund. Men det finns ju ingen gemensam strategi för hur vi liksom kommunicerar ut dem eller hur vi liksom jobbar tillsammans med de här frågorna. Det är en massa sådana grejer tror jag man skulle fokusera mycket mer på. Det blir lätt att man tänker på mässor och annonser när man pratar om city branding. Men det handlar mycket om liksom hur man organiserar sig. Och ändå finns det ju fortfarande... Och lite en sån sur kritik. Ove Ullerup, man på skånsk sida hade muttrats om att här var danskarna smarta som vanligt och fick Skåne att ställa upp att marknadsföra Copenhagen som och dra ännu fler turister ute i världen. Hur ser ni i Danmark på det här varumärket, det här samarbetet? Vad är det man vill med det? Jag tror vi vill att Sydsverige och Danmark ska jobba mycket mer tillsammans. Och när man ser på varumärket så är det viktigt att man presenterar det på ett sätt så det är lätt att komma ihåg och det är också lätt att identifiera. Och jag ger Per rätt i att det inte är så mycket en fråga om vilket namn man väljer. Det är viktigt att det blir något som man ser från utifrån. Och vi talar lite om tal. Om man ser Danmark och Sverige tillsammans så är vi 0,2% av hela världens befolkning. 0,2%, det är inte mycket. Idag har vi en ganska bra placering globalt, tror jag. Men det är inte säkert att det är så om 10 år. Så om vi inte väljer vilka områden vi vill bli bäst åt, då kommer vi att tappa de här platser som vi har just nu. Och vi har en ganska bra del områden där vi är bland de bästa i världen. Vilka är de här områdena? Det som är spännande tycker jag, det är hela den gröna dagsorden. Det är smart cities, men det är också hälsa. Det är arkitektur, det är vatten, energi, så är det också design och smart living. Hur kommer vi att leva kvalitativt på det bästa sätt i framtiden? Och det tror jag faktiskt att de nordiska länder, och särskilt Sverige och Danmark, har något helt enastående att presentera. Och det kommer vi att vilja göra också i framtiden. Men där måste vi jobba hårt för att det också blir fortfarande på ett högkvalitativt nivå. Monica, i Mälardalsregionen i Stockholmsområdet. Är det inte ganska samma frågor man tittar på där? Det hållbarhet, smart living, hälsa, ett gott liv för framtiden. Eller konkurrerar vi med olika saker? Nej, på det stora hela så är det ungefär samma diskussioner. Och det är därför också det är så viktigt att vi liksom fokuserar på våra möjligheter istället för hindren. För vi behöver samverka i allt större omfattning. För både Stockholm och Mälardalen och Köpenhamn är egentligen för små regioner för att konkurrera så att säga i den globala konkurrensen. Och då behöver vi också hitta de här möjligheterna där vi kan samarbeta, samverka. Och tittar vi också specifikt på Sverige så behöver vi också flera tillväxtregioner som också är viktiga för att hela Sverige ska leva. Det får vi inte heller glömma bort. Så att vi behöver också samverka mellan de här olika tillväxtregionerna på ett helt annat sätt mot vad vi har gjort hittills. Vi är alldeles på tok för små för att konkurrera. Vi behöver samarbeta, samverka på ett mycket högre plan. Och vi behöver göra det mer systematiskt för att vi också ska vara konkurrenskraftiga. För att det är så viktigt, precis som Annika beskrev här, att man ska kunna leva, verka och växa. Alltså utbildning, arbetstillfällen i en region och inte tänka så mycket på gränserna. Innan jag ger ordet till dig Per, en tanke utifrån det du säger nu, att det behövs flera tillväxtregioner. Nu när vi talar om den europeiska läkemedelsmyndigheten, som ni vet ligger i Storbritannien, kommer att på grund av olyckliga omständigheter behöva en ny lokalisering. Där konkurrerar idag Sverige och Danmark. Och då kunde man tänka sig, om flera regioner ska vara starka i Sverige, att Stockholmsregionen som ren, det finns vissa infarkttecken där. Det är jättesvårt med bostäder. Det är ganska komplicerat med kommunikationer. Det finns ganska många saker som borde rättas till kanske där. Medan Öresundsregionen har fortfarande trots gränskontroller ett ganska bra flyt och potential helt enkelt. Annika, kan man inte tänka sig att lite släppa Stockholmsperspektivet också på regeringsnivå? Du talar inte för regeringen, men när du tittar utifrån, gör man det här genuint som Monica säger, satsar på flera regioner, eller tänker man automatiskt Stockholm när man säger Sverige?
Ja, utan att företräda regeringen då, så tror jag att, jag tror att vi har en allt mer, jag ska säga, en allt mer dynamisk diskussion kring att vi behöver tillväxtcentra i många olika delar av Sverige. Den diskussionen pågår ju. Sen är vi ju fortfarande ett relativt litet land. Jag menar, jag tycker också att de siffror som vi talar om, att Sverige är 0,14% av jordens befolkning. Det är verkligen inte mycket, och tillsammans med Danmark blir vi då några fler. Det där perspektivet är väl så att vi är på väg in i en ny process där vi håller på att lära oss att se hur ska vi utveckla hela landet. Men jag håller väldigt mycket med om att det här handlar ju om att säga att vad är det vi behöver göra för att vara konkurrenskraftiga om 5 och 10 och 15 år. Och då är det nya tankesätt vi behöver. Jag tror att vi är på den vägen, och kanske står vi här om 5 år och ser en annan bild. Men det är klart att det här är ett hårt arbete. Det är många svåra frågor som måste lösas ut. Jag som representerar en nationell myndighet, jag har ju ett nationellt perspektiv i mitt arbete. Jag är ju väldigt intresserad av att veta vad behöver man, hur ser man på vår roll? Här, vad vill politikerna i den här regionen ha av nationella myndigheter? För det är ju då vi blir relevanta. Vi har inte ett Stockholmsuppdrag, vi har ett nationellt uppdrag och ska se till att det händer saker i Sverige. Vi ska bygga attraktion, vi ska bidra till attraktionskraft för hela Sverige. Vi ska bidra med attraktionskraft för svenska aktörer så att svenska aktörer får genomslag. Vi bygger långsiktiga relationer och vi bygger förtroende. Det gör vi för hela landet. Men vi har, då behöver vi också ha relationen faktiskt här nere i den här regionen för att höra vad behöver ni? Liksom vad behöver Göteborg, vad behöver Västernorrland? Det sista är bara poäng. Jag tror vi ska bli mindre oblyga i att be om hjälp och kräva hjälp och stöttning och samarbeta med institutioner som Svenska institutet. För annars blir de ju Stockholmsfokuserade. Så det är lite upp till oss också. Men jag skulle säga är att jag tror det kommer ibland sådana här fåglar flygande då som händer nu med Brexit. Men om du tittar på ESS så är det intressant med det att det är ett initiativ som är taget av professionella forskare. Det fanns ingen process för ESS, det fanns ingen ansökan om det där som man skulle kunna fylla i ett papper, utan de bestämde sig för det här behövs. Och sen växte ju den processen fram underifrån. Det tycker jag är en bra modell. Så vad vi ska fråga oss är, vad finns det för ESS genom, låt oss säga, om vi vill bli bättre på utbildning? Hur skapar vi världens bästa pedagogiska institut i Öresundsregionen? Som gör att folk kommer dit, inte för att det är unikt på något sådant här speciellt sätt, men för att det är bäst i världen. Precis som Yale eller Harvard. Dit kan man då. Om man bestämmer sig och jobbar långsiktigt. Alltså man kan ta några sådana där. Det tror jag så man ska jobba. Tror du, Monica, att det är så man ska jobba? Att man väljer ett, eller väljer ett område börjar växa av sig själv. Att det inte är ni som är politiker som ska hitta de här. Jag tror att det måste vara både och. Man ska ta vara på de strukturer som finns, där det händer saker, där tillväxten är hög och där det finns förutsättningar, till exempel universitet och sånt. För Triple Helix, alltså samarbetet mellan den offentliga sektorn med näringslivet och akademin är också jätteviktigt, och det måste vi också få ihop, givetvis. Och det betyder ju då att vi behöver samarbeta, att det går inte att alla ska få allt på en gång, utan man får vara överens om de tagen som man behöver göra, och där behöver politiken komma in och också vara överens om, till exempel, vad är det då vi ska driva, till exempel med våra riksdagsledamöter. Man behöver ha den här gemensamma framtida planen för bostadsbyggande, infrastrukturen, kollektivtrafiken och så vidare, för att det ska vara enkelt för medborgarna att leva i en region och inte hela tiden också behöva tänka på gränserna. För det är också så som vi har jobbat ihop i Mälardalsregionen, så är det precis så som vi har gjort. Vi har satt oss ner, diskuterat. Det är ganska långsiktigt arbete givetvis, men det är ju det som krävs. Och sen så när vi är överens i Mälardalsregionen, så tar vi också fram och lyfter upp det här till våra riksdagspolitiker, talar om att det är så här som vi ser att våran region kan utvecklas och så vidare. Och det har ju också fått bort lite fokus, så att säga, från själva staden Stockholm.
För det är inte bara staden Stockholm som behöver växa, utan det är också runt omkring. På grund av problematiken med bostäder, problematiken med trafiken inne i stan och så vidare. Utan det behöver också flyttas ut. Och då behöver vi vara överens om vad är det vi behöver göra. Och det behöver vi lyfta upp med en röst. Och då behöver man ha en gemensam plan. Och det är det som jag tror också att man behöver göra. För att stärka samarbetet, bli tydliga med vad är det vi vill. Vi vill samarbeta, vi vill stärka den här regionen, vi vill ha flerkärnighet och vi vill ha tillväxt i hela landet. Men hur gör man det, Monica? Man talar i Skåne också om detta med flerkärnigheten och sånt. Fast i Greater Copenhagen är det är lite svårt att blunda för, uppriktigt sagt. För att Copenhagen är rätt mycket starkare än Klippan. Eller någon annan skånsk kommun. Hur har ni gjort? Alltså hur lyckas man? Stockholm är väldigt stort, starkt som varumärke, som plats, som har en stor attraktionskraft. Hur står sig de andra kommunerna? Hur är det nere i Sörmland till exempel? Hur står sig kommunerna där mot Stockholm? Vi står oss alldeles utmärkt skulle jag vilja påstå. För det första så handlar det om att man måste sätta sig ner och börja fundera på vad är det som är viktigt för Sörmland. Alltså i Sörmland gör vi det. Och likadant så gör man i de andra länen. Sen har vi tillsammans vaskat fram så att säga. Vad är det som är viktigt då för hela regionen? Då kanske inte allt i Sörmland är lika viktigt för hela regionen. Och det har också Stockholm gjort givetvis. Vad är det som är viktigt för Stockholm? Och Stockholm också inser ju att man har behovet utav det som finns utanför. Alltså länen som angränsar och hela Mälardalsregionen som tillväxt. Och det där är ett ganska tufft arbete givetvis. Att diskutera, hela tiden få ner på pränt, komma överens om vad är det som är viktigt. Vilka flygplatser är det till exempel som vi kan se som också har konkurrenskraft i världen och så vidare. Och det här tror jag att man behöver diskutera ordentligt. Och då måste man sätta sig ner för att föra de här dialogerna med varandra. För gör man inte det, då kommer konkurrensen. Ja, men vi ska ha det och vi ska ha det och så vidare. Och då kommer konkurrensen fram istället för samarbetet. Låt oss ställa flygplatser. När regeringen går in för att göra Kastrup till Arlanda till den starka och blunda för Kastrup. Ja, det är lite wishful thinking. Hur ser man på det här jag vet hur man ser på det i södra Sverige, men i Danmark, då är det ju inte så att vi i Norden samverkar för att gemensamt finnas ute i världen, utan man konkurrerar ju, och det är detsamma med Läkemedelsverket. Hur ser man i Danmark på Stockholm och dess, alltså att stärka den regionen? Man kommer inte iväg från att båda två huvudstäder konkurrerar ibland. Och det är väl också okej. Okay. Ibland måste man konkurrera. Men det är, när man talar om EMA, läkemedelsagenturet, jag är inte politiker. Men det är ju lite tråkigt att vi inte kommer överens om några objektiva kriterier. Vad vi kunde ha valt enten Sverige eller Danmark som en placering för det här. Hur kunde processen ha sett ut? Ja, den kunde väl ha sett ut på samma måte som man gör just nu i EU. Alltså man sätter upp några objektiva kriterier och så tittar man på vad är bäst sett från de här objektiva kriterier för den placering. Och om det blir gjort efter de här metoder i EU, då skulle jag tro att vi i Norden har en bra chans. Om det inte bara blir en politisk avtal inom EU. Och om vi talar flygplatser, kunde man... Är det helt annan verksamhet eller kunde man tänka lika där att vi i Norden satsar på en jättestor, jättestark internationellt sett flygplats? Eller är det helt självklart att vi ska konkurrera? Jag tror det är lite wishful thinking att vi inte skulle ha en stor flygplats både i Köpenhamn och i Stockholm. Om man inte har det så är det ganska svårt att attrahera både investeringar och personal och talang. Men man kan naturligtvis jobba tillsammans om det här också, även om man konkurrerar. Men vi behöver mer än en stor flygplats i Nordeuropa, i Skandinavien. Per, vad betyder det för södra Sverige, och nu menar jag inte Skåne utan mycket större, att regeringen har gått in för att det är Arlanda som är the place när ungefär är det 4 miljoner svenskar kanske som har Kastrup som är mycket mer självklar? Om vi tittar på det som svensk flygstrategi, nu ska vi inte debattera den för det är ett långt ämne, så är det en märklig strategi att bara satsa på en flygplats, kan man tycka.
Göteborgs näringsliv växer ju så det knakar, och de skulle ju säkert må bra av att både Landvetter och Kastrup liksom växte. Så att, men det är en helt annan box. Jag tror om man tittar på det från ett annat perspektiv, vi är ibland med i processen när flygbolag väljer vilka nordiska angöringspunkter de ska ha. Air India är ett nyligt exempel. De tittade på, de hade två nya flygplan, var ska de sätta in dem mot Norden? Skulle det bli Kastrup eller skulle det bli Stockholm? Och då analyserar de det där. Och då är vi ibland med i de processerna. Och då tittar de på catchment area. Och då räknar de ju som en naturlig del av Copenhagen Airport upp till Göteborg. För de vet att så ser verkligheten ut. Och då vinner väldigt ofta Kastrup på det, över det skälet. Så det handlar ju liksom... Och där, i de lägena är det ju nog väldigt bra med konkurrens. För då anstränger sig våra flygplatserna bättre att göra bra produkter. Jag vill bara tillföra att... Jag tror vi kommer att titta mycket mer på vår planering i ett regionalt sammanhang. Inte så mycket i ett nationalt sammanhang som ett regionalt sammanhang. Om man lyssnar till en borgmästare i Danmark som är borgmästare i en av de största städer i Danmark, så säger han i framtiden kommer vi att regera regionerna ganska mycket mer än de nationalstaterna. Och det tror jag faktiskt är rätt. Så om nationalstaterna inte lyssnar till varför en region ger mening att jobba tillsammans inom, även om det är i Danmark eller Sverige, om det ger mening att jobba tillsammans över Öresund mer än det gör att jobba tillsammans med Stockholm, så ska man göra det. Det är regionen som kommer att bestämma det här. Håller du med, Annika, att regionen, om inte nationalstaten och huvudstaden är med på det, så tar regionen saken i egna händer? Attraktionskraft byggs ju underifrån i väldigt stor utsträckning. Det handlar ju om vad händer de facto i den här regionen. Vad finns det för kreativitet? Vad finns det för livskvalitet och livsförutsättningar? Och om en region ser det och jag ska säga, strategiskt och systematiskt arbetar med de frågorna, så kommer det ju att stärka regionen och därmed bli väldigt mycket mer attraktivt. Jag är ganska säker på att det är det vi kommer att se. Jag hoppas ju också att vi ser att att regionen blir större än så. Att regionen motsvarar Norden och emellanåt faktiskt också hela Östersjöregionen. Nu talar vi den här regionen, men vi är ju en större del också. Och det tror jag är viktigt, att vi ska kunna klara av att ha de här cirklarna på något sätt. Och se att i det här sammanhanget arbetar vi i närområdet. Sen så vidgar vi cirkeln. Och att vi kan klara av att kommunicera det utomlands också. Därför att de här, jag ägnade mig lite åt inför det här och titta på varumärkesstrategin för Greater Copenhagen, för Stockholm Capital och Scandinavia, för Sverige, för Danmark, för Norden. Vi säger ju i grunden väldigt mycket samma sak. Och då gäller det ju att vi tar tillvara på det. För det är ju det som, jag menar, tittar vi på, du nämnde konkurrenskraft. Sverige och Danmark tillsammans med Finland och Norge rankar alltid topp 10. Och när jag är ute i världen så talar jag ju aldrig om Sverige. Jag säger Sverige tillsammans med sina nordiska kollegor har den här förutsättningen. När jag var chef för världsutställningen i Shanghai för Sveriges paviljong, då brukade jag säga besök Danmark och Finland och Norge, och har ni tid över, kom till Sverige. Och då tittade folk, vad säger hon? Men jag sa det därför att jag vill verkligen göra en poäng av att vi har så mycket gemensamt i kultur, i historia, i värderingar, i innovationskraft. Och jag tror vi måste lyfta det. Nu håller du, Annika, på att leda in det här på mitt stora favoritområde om att skapa den nordiska supermakten. Mm. Och de som vill stanna efteråt kan göra det. Men sitter ni och tänker på någonting? Vill någon ställa en fråga här och nu? Annars kommer vi att tappa den säkert. Där. Från Öresundsinstitutet. Jag är nyfiken på, du pratar om nationellt intresse. Och det är just där det praktiska bland som du par in ut, tror jag, krockar. EMA är ett exempel. Då hör vi den svenska samordnaren prata om att Skåne kan inte erbjuda det som EMA kräver. Men då räknar man inte in alla faciliteter med internationella skolor som fanns i Köpenhamn. Utan då var gränsen var Öresund. Är det aktuellt att omdefiniera det nationella till att kunna gå in en bit i Norge, en bit i Finland, en bit i Danmark, så att vi har kanske mer funktionellt beslutsfattande? Vem tar den? Monica? Jag börjar gärna. Jag tycker att vad man först och främst behöver göra, det är att börja titta på lite objektiva kriterier. Alltså vad är det som behövs?
för att vi överhuvudtaget ska vinna det här tillsammans. Det är någonstans där man behöver landa. Och sen så kan man ju alltid fundera på det här med flera utbudspunkter, så att säga. Behöver allt, måste allt vara samlat, eller kan man fundera i flera utbudspunkter? Så att jag tror att man ska vara, släppa lite mer på prestigen ibland. För givetvis är det som så att det är klart, när man kommer och så här, antingen pratar man för regionens vara eller icke vara, eller man pratar för nationens vara eller icke vara, eller man pratar om sin kommuns vara eller icke vara. Men ibland så måste man släppa lite grann på den prestigen och gå in och fundera på vad är det som är viktigt? Vad är det vi behöver göra? Vad kan vi göra tillsammans för att vi alla ska vinna på det? Så att jag tror att man behöver fundera på, just som jag sa där, med de objektiva kriterierna för att vi ska kunna få det. Du vill införa någon slags meritokrati när det gäller regionfrågan. Annika, har du en tanke? Jag tycker att frågan är jättebra, och jag tror att det är precis som du säger. Det här handlar ju om att inte ha prestige. Det handlar om att kunna se hur blir vi tillsammans starkare i den enormt tuffa globala konkurrensen som är. Och då är det ju inte antingen eller. Vi måste ju kunna hålla fler tankar i huvudet samtidigt och se att och jag kommer alltid tillbaka till att det som är bra i den här regionen är också bra i andra delar av Norden och Skandinavien och hela Östersjöregionen. Jag menar, EU har en strategi för att Östersjöregionen ska stärkas. Därför att det är viktigt av en mängd olika anledningar, inte minst säkerhetspolitiskt är det viktigt. Och är ju långt ifrån att tro då att vi kan ha nationella perspektiv och fightas om det. Nej, vi behöver, tror jag, se att frågan är mycket, mycket mer komplex och mångfacetterad än så. Och då behöver man också finna lösningar utifrån det perspektivet. Kan du tänka dig, Ove, att det är så man borde hantera, ställa konkreta kriterier, försöka göra dem objektiva och sen bara kryssa av vem är bäst på det här, var ska man satsa? Är det ens görbart? Ibland tror jag det är görbart. Alltså, om man tittar på den här frågan som vi just pratade om, där kunde man ha gjort det. Och om vi vill konkurrera med inom EU till exempel, så är det en bra process att börja vår det ger mening. Och det är väl normalt också ett ganska fast nordisk synspunkt att objektivitet och bra kriterier, öppenhet är bra för en verksamhetsprocess. Och på frågan vill jag bara säga, vi måste vara lite mindre provinciella i Norden. Vi måste vara lite mindre nationalistiska och tänka lite större. Ja, är vi provinciella? Absolut är vi det. Och det här är ju ett bra exempel, tycker jag. Alltså, varför tänker man så kring Skåne? Ja, det kanske finns ett politiskt skäl till att man väljer att se kartan som man gör. Så det här med objektiva kriterier är nog inte, det är aldrig helt politikfritt alltså, i de här EU-systemen i alla fall. Så när man pratar om EU-system och så skulle man kunna tänka sig att man hade med en strategi att man gick fram tillsammans och turades om att plocka gässen, så att säga. När det gäller privata investeringar är det en helt annan process. Där är det otroligt viktigt att den etableringen som blir av verkligen fungerar på riktigt på den platsen, annars kommer den ju försvinna så småningom. Så att, det är två lite olika processer, men i ett EU-system kan man gott köra en mer politisk process, tror jag. I logiken med Greater Copenhagen som ett tillväxtprojekt, som ett sätt att skapa bättre tillväxt både i Danmark och i Sverige, så ligger det också rent praktiskt att svenska regeringen måste föra en politik som gynnar Danmark. Hur kan man säkra det? Det är inte till mig. Det är det jag tittar på. En svensk som svarar på det här. Jag tänker att när man går in i ett sånt samarbete, när man skapar ett samarbete som Greater Copenhagen, då måste man ju ändå räkna med att det andra landets regering är villigt att gynna en på andra sidan gränsen. Den tanken måste ha tänkts. Men så är det ju också. Vi jobbar ju ganska mycket med Sverige, både i närområdet men också med Stockholm om det här. Ibland är Stockholm ganska långt från Malmö och Köpenhamn. Så får man minna om att det här är ett problem som vi ska jobba lite starkare med. Och när man ser på vad vi har haft för problem inom de sista 2 år med gränshindringar, ID-kontroll och så, där har den svenska och danska regeringen ju kommit överens på de senaste året halvt om att något måste göras. Och det blir mycket bättre, tror jag. Det är inte jättebra än, men det är mycket bättre.
Och där kom man överens om att det var nödvändigt att man gjorde både för Sverige och för Danmark. Mm. Per, det motsatta, alltså, man måste ju också inom den svenska sidan lita på att Köpenhamn vill Skåne, Sverige väl. Att den danska regeringen verkar för också för liksom, i svenska intressen. Hur kan man säkra det? Det finns väl egentligen bara ett långsiktigt sätt, och det är att till att vara attraktiv på riktigt så att man har något att erbjuda. Det är liksom shit, det tror jag. Och jag tror att i Köpenhamn så ser man mer och mer att Skåne är en otrolig tillgång för tillväxten i Danmark och Köpenhamn. Det är grunden för intresset. Och det är faktiskt, om man ska välja, grunden för vårt intresse åt andra hållet också. Köpenhamn är ju vår chans att bli en riktig storstad. Vi blir det aldrig på egen hand. Så det är det där ömsesidiga beroendet som jag tror måste vara och är grunden. Och det är det vi ska bygga vidare på, tycker jag. Innan vi slutar så tänker jag att ni var och en skulle få föreslå och argumentera för ett näringsområde. Du nämnde ganska många där man är ganska bra, men vi vet att man egentligen, för att bli framgångsrik, så behöver man fokusera. Jag tänker att Monica, att du kunde börja och säga, för du behöver inte tala för Greater Copenhagen just nu, utan tala för Mälardalen. Om man fokuserar på ett näringsområde där, vilket ser du har den största potentialen? Som jag var inne på lite grann förut, som jag tror är en jättestor potential, så är det just det här med till exempel Triple Helix, universitetet, akademin. Det tror jag är ett sånt område som är oerhört viktigt och som också vi har starkt fotfäste i hela Sverige, men också framförallt i den södra delen då, om vi ska prata. Och där tycker jag att vi har jättemycket att hämta. Vi har jättemycket att vinna där vi också kan fortsätta att hela tiden flytta fram våra positioner. Och hjälp då en enkel människa som mig. Vad är i så fall liksom produkten, näringen i det? Var kommer pengarna in i slutändan? Alltså pengarna kommer in i slutändan både genom att vi höjer en utbildningsnivå både i Sverige och i regionen och i Danmark också. Det handlar om att vi får våra företag att växa. Vi kan också locka till oss företag som vill satsa och investera i våra länder. Och det kommer också skapa nya innovationer. Så att jag tror att det här är framgång. Jag bara testar innan jag ger ordet vidare. Är det någon som hade en fråga till? För jag råkar se på klockan. Nej, fundera på det. Annika. Ja, jag skulle ju ha sagt egentligen talangattraktion. Nu säger du, jag tror att det är utan att välja så att säga en näringsgren. För det, där vet vi att det finns många och olika delar. Och jag är inte den som ska säga att här tror jag vi har de största möjligheterna. Däremot så är jag helt övertygad om att vi har förutsättningar att attrahera många, många fler, både studenter, forskare och duktiga människor till regionen. Och vi måste faktiskt göra det. Kan du bara alldeles kort, är det liksom någon sån här Richard Florida-tanke om kreativa miljöer som lockar kreativa människor? Vad är vår potential? Jo, men det är ju den potentialen. Kreativa människor vill vara i kreativa miljöer. Den här delen av Europa uppvisar ju mängder av sådana. Vi har väldigt många fantastiskt spännande miljöer. När vi talar med studenter, när vi talar med unga människor, så letar man efter ju innovativa, kreativa miljöer. Men det man lägger till handlar också om värderingar. Det handlar om att man vill vara på en plats där det finns en livssituation med fokus på jämställdhet, hållbarhetsfrågor och liknande. Och det är ju det som faktiskt, så att säga, norra Europa i väldigt stor utsträckning, the Nordic way, står ju väldigt mycket för det. Per, vad ska vi satsa på? Jag tycker den där talangutveckling, attraktion tror jag är väldigt viktigt. Man kan göra massor med saker, man kan åka runt på universitet nu inför Brexit och sopa hem folk och sådär. Så att det finns massor där. Men jag tror också man kan titta på vad vi kan stampa fram ur vår egen region. Alltså ESS-liknande process. Kanske inom kultur finns det något sådant projekt med museer, vad vet jag. Men att man tänker i de banorna. Inom kultur finns det ju en liten... Förlåt, jag förstår banan. Man har en bra idé.
Ja. Och någonting som är starkt som man låter riksa. Exakt, låt oss säga att man har en idé om en ny sorts museum. Eller man har en idé om att marknadsföra, paketera om museerna som redan finns på något sätt gemensamt. Och någon viss målgrupp i Sydney och whatever. Alltså det finns massor av saker att göra där. Om man bara sätter sig ner och funderar. Inom matkultur har det ju varit massor med integration över Öresund utan att det uppmärksammar så mycket. Nomas kockar, flera av dem bor ju liksom utanför Malmö och känner till det. Och då sprids kunskap och de har privata middagar och lär av varandra. Så det finns en massa sådana processer igång som vi inte uppmärksammar. Så en annan grej som jag tror kan vara viktig är att leta upp dem och dokumentera dem och lyfta upp dem som inspiration. Ove, vad tänker du att man borde satsa på? Var finns det en stark potential? Det är lite svårt när man bara får en julklapp. Men, om man får den finaste så är det helt rätt. Ja. Jag skulle tro att man, det bästa jag kunde tänka mig ville vara att man tänkte på transport- och trafikområdet. Om man får en Fehmarnförbindelse och en HH-förbindelse som är en av förutsättningarna för rörligheten inom hela regionen. Där binder du Hamburg, Köpenhamn, Malmö, kanske Göteborg, Stockholm tillsammans och om vi är heldiga också Oslo. För det som händer det är om du får de här två förbindelserna så kommer sträckningen mellan Malmö och Göteborg att komma på plats. Absolut. Redan nu jobbar vi på den första höghastighetståkbanan i Danmark som kommer att bli färdig i 18. Och det är för att vi har jobbat så ganska länge på Fehmarnförbindelsen. Så om du gör de två förbindelser, då kommer det ske ganska mycket tror jag. Peter, kommer du upp och alldeles kort. Ni kan stå kvar för vi har kört över tiden. Jag vill att du berättar vad du tar med dig ur det här. Mm. Alltså, det är helt uppenbart att vi är överens alla om att det är en stenhård konkurrens. Att vi är ganska små i den stora världen. Så att samarbete är nödvändigt. Och då tar jag med mig dels att vi behöver bli ännu bättre och starkare inom Greater Copenhagen-samarbetet. Men att vi också behöver sträcka ut en hand till andra regioner. Som Mälardalen och som Västsverige. Men också Hamburg. Att vi behöver tänka mer samarbete generellt sett och inte konkurrensytor där i det globala perspektivet. Sen kommer vi alltid ha en del konkurrens i det mer lokala och regionala och det tror jag är nyttigt och det sparar oss att bli bättre. Och sen har jag en del konkreta exempel. Jag gillar det här med att bli bäst inom skapa ett institut som blir bäst i världen som Per tar upp. Jag gillar tanken om att samla vad vi gör kring internationella skolor till exempel. För jag tror de internationella miljöerna är jätteviktiga. Det är sånt vi kan ta med oss hem och göra direkt utan att behöva blanda in någon annan egentligen. Precis. Så det som vi liksom kan ta tag i direkt, det tar jag med mig. Och det är två som exempel. Till i publiken säger jag, ursäkta, jag tycker det här är alldeles för intressant. Vi har dragit över tiden, jag har sett fel på klockan. Jag kunde fortsätta en lång stund till. Fantastiskt intressant. Stort tack hela panelen. Tack Peter.